På makeup står jag vet dock inte, nu låter min fågel. Hej allihopa! Välkommen tillbaka till ännu en ny video på min kanal. Hoppas allt är jättebra med er. Idag tänkte jag visa er mina fem absoluta läppfavoritprodukter. Det fick jag inte upp där så bra. Men de fem läppprodukterna som jag har som favoriter all times. Sorry for my bird. Jag gör en collab med Anna Hellström, så hon kommer göra exakt likadan video. Så vill ni se vad hon har för fem favoritläppprodukter, så tycker jag att ni borde kolla in hennes kanal. Hon gör skitbra videos, hon är en skönhetsguru as me. Så att, kan man kalla oss det? Nej, vi gör skönhetsrelaterade sminkvideos helt enkelt. Och jag kommer länka hennes videos samt hennes kanal i beskrivningen, så in och prenumerera på henne. Ni som kommer från Annas kanal, hej, jag heter Natalie, är 23 år gammal, bor i Jönköping med min sambo och min pipande fågel som ni kan höra i bakgrunden ibland. Och jag gör skönhetsrelaterade videos, jag med. Så vi börjar helt enkelt innan den här videon blir allt för lång. Jag hade väldigt svårt faktiskt att välja ut det här, för jag är en sucker för läpppennor. Men jag har två läpppennor enbart, så att vi kan börja med första. Och första är från MAC och det är färgen Whirl. Och ja, alltså den här har jag letat efter så länge, och när jag väl hittade denna i somras när jag var ute på min tågluff, så blev jag så jäkla överlycklig. Så Whirl har jag två stycken läpppennor av, och jag älskar denna färgen. Det är en så Natalie färg, mörk och brun typ. Sen har jag till läpppenna från Makeup Store. Jag vet dock inte om den här görs längre, för jag hörde att den skulle slutas tillverkas, produceras, men jag vet inte. Den är i alla fall en matt och den heter Fairytale Dream. Och är en ganska rosa variant faktiskt. Ganska en lite My Lips Better färg, och jag älskar denna läpppennan. Och jag använder den väldigt mycket, och så kommer den ta slut, och om den inte finns att köpa så blir jag ledsen, nu tappar jag den, hej! Sedan har vi ett absolut favoritläppstift som jag har haft, jag vet inte hur länge jag har haft detta, sen var 18 kanske. Det är från Makeup Academy. Och heter den va? MUA. Ja, och det är It's a Situation. Läppstiftet ser ut så här. Det är lila och matt. Och jag har använt, så, alltså under min singeltid, när jag var singel, så använde jag detta läppstiftet varenda krogen kväll. Varenda krogen kväll. Sen så har jag en till favorit som jag har haft också väldigt, väldigt länge. Men jag använder det så pass lite så att den tar typ aldrig slut. Det här är L'Oreal's. Vi ska se här, den heter... Ja, det är Colorage 381 i Silky Toffee. Och den är brun. Jag älskar, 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 älskar detta läppstiftet. Dock är det här för blonda människor, står det. Men i och med att jag är blond egentligen, så kan vi räkna det. Nej, men som sagt, den är för blonda människor, men jag tycker den passar mig jättebra. Och jag brukar bara ta en liten touch av denna, för annars jag gillar inte den för bruna varianten av denna, utan jag gillar bara när man duttar lite. Sist men inte minst har jag mitt favoritläppstift från MAC. Och denna är i Matte Viva Glam One, och det är ett matt rött. Mörk, brunt, rött läppstift, och jag älskar det. Jag är en sucker för sucker. I'm a sucker for matte lips. Alltså jag älskar matta läppstift och matta läppar. Tycker det är så snyggt, och bara för det så är jag inte på med det idag, självklart. Rebellen. Glöm inte att kolla Annas kanal. Jag länkar som sagt allting ner i beskrivningen, hennes video samt hennes kanal. Prenumerera på henne. Och hoppas ni som kommer från hennes kanal prenumererar på mig och gillar det ni ser helt enkelt. Om ni... jag behöver inte klappa så hårt. Om ni gillar den här videon, tumme upp, så ses vi i nästa video. I love you, bye bye!